Hej och välkommen till geovloggen. Här står jag i en blåsig skog och blickar ut över Ågersjön. Ni kommer få följa med mig hit upp idag till Norrköpings högsta punkt. Sen så ska vi underhålla några av mina cacher som jag har här uppe i en slinga runt här. Så tänker jag att jag ska försöka hitta några gömställen att gömma något nytt på också. Nu drar vi ut i skogen och ser om vi hittar något kul. Då har vi kommit upp till Jakobsdalsbergets parkering. Här får man ställa bilen och sen så ska vi gå förbi den här bommen och bort. Står man här så finns det ingen informationsskylt eller någonting om det här stället. Det är ju ändå Norrköpings högsta punkt. Min första cache som vi ska underhålla, den ligger bara några meter ifrån den här parkeringen upp i skogen där. Så vi ska gå direkt och titta till den innan vi fortsätter. Frågan är om jag själv kommer ihåg vart jag har gömt den. Jag gömde den här cachen i januari 2018. Sen dess har inte jag varit här. Enligt koordinaterna ska vi lite mer häråt. Jag vill minnas att det var bakom typ en sten. Där ser jag något. Vad kan det... Nej, det var ett träd. Här ser jag något. Här är den. Det här är originalburken från 2018. Plasten har torkat lite, men annars tycker den ser fräsch ut. Jo, men titta. Okej. Någon har lagt i en tändare. Kanske inte det bästa att ha. Ett suddgum. Någon liten figur. Någon slags båt. Och lågremsan som ser ut att vara helt okej. Ja, men då så. Ta bort tändaren och stoppar tillbaka cashen. Där blir det bra. Då var den cachen första. Här uppe vid Jakobsdalsberget så har jag 1, 2, 3, 4 cacher. Och jag tänker att vi ska gå till alla de 4 idag. För jag har fått indikationer på att allting inte riktigt är som det ska på dem. Så det är bäst att kolla till dem. Sen får vi se, jag funderar på att lägga ut något nytt också. Men vi tar oss vidare in i skogen. Då har vi kommit ur cirkeln på min första cache. Jag tänkte om jag skulle ta och gömma något här. Frågan är bara vart. Vill man ha en hög terräng kan man ju ta den på berget där. Ja, jag vet inte. Det är riktigt sugen på det. Jag tänker att man kan vandra runt här och då vill jag ha lättillgängliga kanske. Nu närmar vi oss min andra cache, den ska ligga här på berget. Någon har skrivit i loggan att den kommer ligga på backen, vi får se om vi hittar den där. Den ska sitta uppe i ett träd. I det här trädet satte jag upp för nästan 7 år sedan. Men nu ska den ligga på marken och det ser den ut att göra. Där var den. Lågremsan är torr och fin. Burken lika så. Det är originalremsan. Sen 2018. Med plats kvar. Vi behöver inte byta ut den här. Jag tänker att jag ska sätta dit 2 nya buntband och sen sätta upp den i trädet.
Nu ska jag lära er hur jag sätter fast buntbanden på ett pettrör. Om vi har röret här så sätter jag ett buntband runt liksom toppen på pettröret under korken. Drar åt den lite. Så. Sen tar jag till buntband och så stoppar jag in det liksom innanför den andra. Så. Sen blir ju det här en ögla som jag sätter fast i trädet. Jag ser det gamla buntbandet sitter kvar där uppe. Så jag tänker sätta på samma ställe. Och där sitter den där. Sen får man inte dra åt så hårt. För att grenen ska kunna liksom växa och bli större. Då vill man inte strypa trädet. Nu är grenen den sitter på död. Så det gör ju ingenting. Man kan dra åt den lite hårdare då. Så. Ska jag packa ihop mina grejer här och gå vidare. Jag har med mig lite allt möjligt. Saxar, pettrör, burkar. Eltejp är alltid bra att ha. Så. Och papper som man kan göra loggbok av. Nu har vi gått 160 meter ifrån den cache vi var vid nyss. Jag tänker att vi ska gömma en ny cache här. Jag står här precis in till huvudvägen här. Och jag har hittat en stig som går rakt in i skogen. Så jag tänkte att jag skulle ta den och hitta någon bra sten där jag kunde gömma en cache av storleken small. Som är lite anpassad för barn. Jag har lite saker i som jag tänkte att jag skulle gömma. Vad tror ni om stenen där borta? Är den bra? Här under blir skitbra för en cache. Då packar vi fram all utrustning igen. Barn gillar ju glass, det gör jag också. Cola havssaltglass. En jättefin burk, men för att den inte ska synas så tänkte jag att jag skulle tejpa den med svart eltejp. Så vi kör några varv runt den. Så att den liksom inte syns så mycket. Så där. Nu är det svart. På med locket. Ja, den här vita kanten får väl vara så där. Sen har jag lagt i lite leksaker. En indian. En blå indian och en gul indian. I där finns ett pettrör men utan loggbok. Så då tar vi fram ett block. Vi har en färdig cache. Vi gömmer den under stenen. Så får man inte glömma att ta ut koordinaterna. Jag använder mig av CGO. Så går jag in på Home. Och så go to Add Waypoint. Och där klickar jag i My Coordinates. Så kan man vänta en stund så får den uppdatera sig lite. För ibland kan den ju hoppa fram och tillbaka. Speciellt om man är i en skog med höga träd eller berg. Så där, nu är den uppdaterad och klar. Döper jag den bara till något så jag kommer ihåg vad det är. Under sten. Så. Då är den på kartan där. Sen när jag kommer hem så kan jag skriva in de här koordinaterna och vad den ska heta. Och sen skicka in den helt enkelt. Nästa cache är ju Norrköpings högsta punkt med en magnifik utsikt över Ågersjön.
Nu har vi tagit upp Norrköpings högsta punkt, 171 meter ovanför vattenytan. Det blåser här. Nu ska ni få se utsikten över Ågelsjön. Här någonstans har jag min cache som heter Norrköpings högsta punkt. Den ska vi ta och kolla så att allting är som det ska. Jag tror vi behöver ta oss ner för berget här. Vi går ner här borta. Här ser jag något. Oj. Den var smashad. Jag sitter så folk och trodde. Den ser ändå helt okej ut. Originalboken är kvar. Jag får ta och byta ut den här gömman. Den är nu utbytt. Lite större, lite fräschare. Vi stoppar in den där. Sådär, gömd. Nu har vi kommit fram till min sista cache på den här rundan. Och den sitter uppe i det trädet bakom mig där. Det ser ut som att, ja, den sitter fint där. Det är till och med så att någon har hängt upp den med ett stråltråd. Den har ju original-loggremsan kvar. Skitbra. Den där stänger vi igen nu. Det var allt från mig för den här gången. Tack så mycket för att ni har tittat. Och vill ni ha ett jättebra tips från mig så klättra inte med ryggsäck på. Det är inte att rekommendera. Du kan fastna flera gånger och skada dig. Tusen tack för att ni har tittat och glöm inte att prenumerera, gilla och dela mina videos. Jag är super glad. Och gå in på Patreon och bli medlem så får du exklusivt material. Vi ses snart igen. Hej då!